Ja, och då tänkte vi så här att vilka kan vara bättre på att försöka spegla det här utan två av våra medarbetare på Golfens hus, eller Idrottens hus, som verkligen jobbar centralt med tävling och den vägen att skapa förutsättningar för våra framtida spelare att bli ännu bättre. Så att välkomna upp på scen Frida Brester och Sofia Pettersson. Tackar. Sofia Tallen. Tack så mycket. Ja, men då får vi också passa på att säga välkomna hit och vi är väldigt glada att stå här och att få inleda golftinget tillsammans med er. Under den kommande timmen så ska vi titta närmare på många av de fantastiska golfhändelser som hände under 2022 och en liten bit in i 2023. Ja, i alla fall höjdpunkter om vi på idrottsavdelningen får bestämma. Men först, låt oss presentera oss. Sofia, vem är du? Jag heter Sofia Pettersson och jobbar som sagt på tävlingsavdelningen på Svenska Golfförbundet. Och mina ansvarsområden, de inkluderar simulatorgolf, paragolftour och banvärdering. Och Frida Brester heter jag och ansvarar för proffstävlingarna på Golfförbundet. Och då kanske främst våra proffstourer, More Golf Mastercard Tour för herrar och Alcel Nordic Golf Tour för damer. Ja, men låt oss dra igång. Ja, varmt välkomna till en fullspäckad timme om idrott, framgångar och utveckling. You want a big one or small one? Puls på hela säsongen. Men jag vill börja med att tacka Svenska Golfförbundet som inte bara i år då som proffs utan som alla år fram tills idag har hjälpt mig som amatör på ett helt fantastiskt sätt. Jag vill tacka Fredrik Wetterstrand, Johan Andersson, Marcus Börjesson och Steven Jeppesen för alla tidigare år, alla framtida år, för en fantastisk tid och fantastiskt mycket lärdomar som har lett mig till den här platsen och den här stunden. Gåshud, eller vad säger ni? Och några som har följt de här framgångarna på nära håll, det är våra landslagscoacher. Och nu välkomnar vi upp Jonny Eriksson och Patrik Jonsson på scen. Patrik, du är ju ansvarig för damproffs och var på plats på LET-finalen i Spanien. Hur kommer det sig att Sverige är så framgångsrika?
hade vi en timme på oss. Nej, men så här, det är ju otroligt kul förstås att vi gör det här. Men det är ju hela Golfsverige. Jag tänker att det är ett lagarbete från klubb till världstopp. Där vi nu har positioner att jobba med allihopa. Jag jobbar på toren med LPGA och på damsidan. Men just att vi har tävlingstrappar med juniortorerna och det som gör att vi är så framgångsrika. Absolut. Sen skapar ju förebilder. På damsidan har vi skapat förebilder ganska många år. Genom Annika och numera Anna Nordqvist och Pernilla Lindberg. Och nu Lynn Grant också. Vi använder ju de spelarna i våra läger och sånt. Så yngre spelare får möta och träffa dem här. Det är väl några av de framgångsnycklar vi har. Och Johnny, du är ju Patriks motsvarighet på herrsidan. Är det någon händelse under 2022 som sticker ut för dig? Men mig personligen så är det ju Vincent Normans resa från egentligen en ganska okänd junior i Sverige. Och så på 3 år så går han från en liten skola någonstans i djupaste Georgia till en stor skola, till Korn Ferry, till PGA-touren. Bara puff, på 3 år. Det är häftigt. Och hur skulle du säga att 2022 års framgångar står sig gentemot tidigare år? Men det är ju bättre än på flera år. Och det är klart att vi har förhoppningar på ännu bättre framöver, eftersom det kommer ett helt gäng med bra killar här som står och stampar på. Och Patrik, om du får samma fråga, vad säger du då? Nej, men jag tänker att det är väl fantastiskt. Men det är klart man är stolt som coach att det presteras. Men vi som lever i den verkligheten, vi vet ju att det är massa blod, svett och tårar mellan alla framgångar. Men visst är det kul när det sker, och det hoppas jag alla att hänga med på. Tack så mycket. Vi kommer summera dig, Patrik, snart. Men Johnny, du får stanna kvar på scen. Ja, 2022 var ju som ni såg ett väldigt lyckat år. Men om vi tittar tillbaka bara några år bak i tiden så skrevs det under 2021 om krisen i svensk herrgolf. Och för att vända den trenden så gjorde man ett arbete och identifierade Challenge Tour som en viktig pusselbit för att få framgång. Och sedan 2021 så har vi arrangerat 2 tävlingar på Challenge Tour, vilket vi är väldigt glada för. I fjol så var det då Dormy Open på Österåkers golfklubb, följt av Indoor Golf Group Challenge på Allerums golfklubb. Men Johnny, kan du berätta lite mer? Vad är Challenge Tour och varför är det så viktigt? Men för de som inte är insatta i hela den här trappan så är det ju, det finns ju en trappa som är juniorgolf, och sen så kommer vi till Nordic Golf League, så kommer Challenge Tour, så kommer DP World Tour och sen någonstans PGA-touren och Majors. Och Challenge Touren är ju en viktig stamp rakt in i den här trappan. Så det är ju otroligt viktigt för oss att ha en sån. Och Johnny, vi har ju fått några bilder av er där vi ser svenskarna som befinner sig ute i världen. Mm. Kan inte du förklara lite, vad är det vi ser här på skärmen? Ja, men det här är ju en plott som vi använder för att inte prata om så mycket känslor utan mer fakta när vi tittar på spelare. Och egentligen så är det ju nollan där. Det är standarden för en mediumkille på PGA-touren. Hur bra är den på att spela golf? Och så är det ju neråt så är det så. Hur långt ifrån per runda är jag den medelkillen på PGA-touren? Och ligger jag ovanför nollan, då tjänar jag slag varenda runda jag gör i snitt mot en standard PGA-tourspelare. Och på den här ledden då är det ju åldern. Så för oss, när vi tittar på spelare, så är det ju så här. Hur gammal är jag? Vad ligger jag på speltrappan? Och hur långt ifrån världselit är jag när jag spelar, helt enkelt? Okej, så varje prick här är en svensk spelare som ni håller koll på då, kan exakt man säga. Och för att illustrera det med våra mest kända spelare så har vi Alexander Björk, Alex Norén och Henrik Stenson. Det här är deras värde i strokes gain då. Och så har vi också förstått att om man översätter det här diagrammet till just tornivåer, då ser det ut så här. Exakt. PGA-touren högst upp och Challenge-touren då, som är så viktig, mitt i det vita fältet.
Och Johnny, vår fråga till dig då blir ju, hur väljer ni ut vilka spelare som ska få möjlighet att spela på Challenge Tour? Ja, men det är just de här tre delarna. Det är så här, ja, hur gammal är det i förhållande till hur långt jag har kommit på stegen uppåt i torsystemet? Och hur bra är jag i förhållande till de bra spelarna? Och sen är det självklart också så, jag kan ju som Vincent komma in som 24-åring här, 23-åring, och vara egentligen ganska långt ner här. Och så är det en jätteutveckling, och då måste vi vara där och hjälpa till med olika saker, såklart. Så i cirkeln här, det är spelare som inte nödvändigtvis har kort att spela på Challenge-touren, men de skulle ändå ha nivån. Den ringen, ja. Om jag generaliserar, så är det våra spelare som precis är i slutet av sin collegeutbildning eller precis har kommit ut från sin collegeutbildning. Och då vet vi hur bra de är i jämförelse med nästa nivå. Och då är ju Challenge Tour, när de kommer ut därifrån, då har de ingenstans att ta vägen. Och då är ju Challenge Tour där vi får wildcards och möjlighet att köra dem på nästa nivå direkt. Istället för att vi tappar ett år där de ska kvala och kanske missar ett kval för att de är sjuka en enda dag, så kan vi få dem i match direkt. Otroligt viktigt. Mm. Ja, men, och då ser jag här att det är en prick, alltså en spelare som inte ens har fyllt 25 år, men som ändå har en spelstandard som skulle räcka på PGA-touren. Ja, vi räknar med att hans spelstandard just nu är runt 50-70 plats på PGA-touren om man skulle få spela fullt kort. Och vem är det? Det där är Ludvig Åberg, världsetta amatör. Och var spelar Ludvig nu? Och vad är det som gör att han sticker ut så mycket? Ja, han spelar ju på absolut högsta college-nivå. Och han har ju gjort 6 tävlingar på PGA-touren hittills på olika wildcards. Det har gått ganska hyggligt. Och orsaken till att han är så här bra, det finns ju massor såklart, men ja, alltså det börjar ju med sunda föräldrar som stöttar otroligt bra. Han är otroligt bra på att utvärdera sig själv och sitt spel. Kan liksom se utifrån på sig själv. Och det gör ju också att han bara rör sig med folk som är bra för honom. Väldigt stor atlet också. Och vi ska inte glömma, tycker jag, han har gått rigg i Helsingborg. Och han har fortfarande kvar samma tränare. Otroligt kompetent tränare som har följt i väldigt många år. Också en framgångsfaktor. Mm. Det blir spännande att följa han när han går ut college. Absolut. Ja. Kan hålla sig etta på rankinglistan på college, så har han ett fullt PGA-tourkort 1 juni. Ja. Tack så mycket, Johnny. Verkligen Tack. Intressant. Men Frida, har du något speciellt minne av Ludvig Åberg då? Jo, men absolut. Det var ju nämligen så att 2020, när pandemin slog till och vi kunde arrangera vår första proffstävling, då var ju hela världens tourer stängda, vilket gjorde att vi hade ett väldigt bra startfält när vi körde igång på hemmaplan. Ludvig var med i fältet, men också Alexander Björk, Sebastian Söderberg, så det var ju extremt hård konkurrens. Och då var Ludvig, ja, en spelare lite grann som alla andra. Han var med i landslaget och gick och vann tävlingen. Och det var ju jättestort, en amatör som vinner en proffstävling. Men inte nog med det, så går han även nästa vecka och vinner vår nästa tävling. Så han tar 2 i rad, vi vet knappt vem han är. Och sen dess har det verkligen bara gått spikrakt uppåt. Så att, väldigt roligt minne av honom. Nu går vi vidare till nästa punkt i programmet. För när man tänker på idrott, då tänker man kanske främst på elit, tävling och landslag. Men vi tycker att begreppet är så mycket bredare än så. Så i vårt nästa ämne nu, då ska vi besöka en klubb som har arbetat stenhårt med just idrottsutveckling med fokus på den vanliga medlemmen. Och den här klubben var en av de första att ta hjälp av idrottsrådgivarna när den tjänsten infördes på SGF 2021. Så nu har de samarbetat i lite mer än 2 år, och vi ser fram emot att höra vad Laholms GK har för erfarenheter.
Så här såg samarbetet ut när det inleddes. En medelålder på 59 år och dessutom 200 medlemmar över 80 år. Lägg till det en tämligen bristande juniorverksamhet och ett minusresultat på 1,3 miljoner. Det var läget 2018 när klubben bestämde sig för att gasa. Vi vill ju börja en utvecklingsresa. Någonting måste hända med klubben. Vi kan inte gå i samma spår som vi gjort under alla år. Och det första vi gjorde var då att se till ramarna, att utveckla golfbanorna. Det fanns redan en masterplan för att utveckla banan. Alla bunkrarna på de 18 hålen gjordes om. Ett nytt hål byggdes också. En fotgolfbana togs fram. Och med pengar från bland annat arvsfonden så byggdes också en korthålsbana och ett övningsområde. Det var det första vi gjorde. Men därefter så måste vi titta på verksamheten som helhet. Hur får vi medlemmarna att stanna? Att vi har en korthålsbana som är tänkt att locka juniorer och sådana med funktionsnedsättning. Det räcker ju inte. Vi måste ju ha en strategi och en plan för att få hit dem också. Och det var egentligen den vägen vi kom in på det här med idrottsrådgivning. För att jag brukar årligen kontakta vår klubbrådgivare för att prata rent generellt om var vi ligger, vilka projekt vi har. Och titta om det är någonting vi kan samarbeta kring. Och då föreslogs att det fanns en ny tjänst egentligen inom golfförbundet som heter idrottsrådgivning. Och efter ett par möten så insåg vi att här ligger det vi ska satsa på, vårt fokus de närmaste åren för att fortsätta utvecklingen. Pitch till verkligheten. Välkomna upp på scen Jyrki Välimäki och Peter Brattberg. Hallå, hallå. Ja, Jyrki, vad hände efter det här mötet när ni började samarbeta? Ja, när vi kom i kontakt med idrottsrivarna då 2021 så hade vi genomfört, ni hörde, en hel del ombyggnad på anläggningen. Men efter dialog med framförallt Peter då så kom vi snabbt fram till att anläggningen var good enough. Vi skulle fokusera istället på annat och då kom vi snabbt fram till att vi ska fokusera på idrottsutveckling och hitta en rad aktiviteter för att ta nästa steg helt enkelt. Och Peter, som idrottsrådgivare, hur la ni upp det här arbetet? Ja, men det första som klubben fick göra var ju att tillsätta en arbetsgrupp då. Det var så där 8-10 personer ungefär. Och jag jobbade ganska intensivt med den gruppen där Jyrki var med från hösten 21 fram till våren 22 då. Och hela syftet var ju att ta fram en tydlig plan för hur man skulle utveckla den här verksamheten. Man kan väl säga att vi delade in det arbetet i tre steg. Så först jobbade vi ganska mycket med nulägesanalys så att vi skulle få lite gemensam bild av var startar vi någonstans. Och det blev väldigt bra för att då blev ju hela den här gruppen också väldigt stärkta i att vi behöver utveckla den här verksamheten. Sen jobbade vi med att ta fram några fokusområden och försöka prioritera där. Vad är viktigast att jobba med först? Och sen jobbade vi att ta fram en handlingsplan då, som du var inne på, med mål, aktiviteter och uppföljning för vart och ett av de här områdena då. Så det är lite kort vad vi gjorde. Du nämnde fokusområden. Vilka fokusområden blev det? Ja, du får rätta om jag säger fel här nu då. Men så som jag minns det så handlade det om medlemsvård först. Och i det så inkluderade man även att ta hand om nybörjare då, för där behövdes lite mer struktur och kring hur man gjorde det. Sen var det träningsverksamhet för alla medlemmar och sen var det specifikt juniorverksamhet då. Ja, det stämmer. Jag tror att vi identifierade sex områden först, men vi insåg att man måste börja någonstans och det här var de tre viktigaste, så det är helt rätt. Ja, Jyrki, ser ni redan nu några resultat eller hur ser ni på framtiden? Ja, men det gör vi. Jag tycker vi ser snabba resultat här. Exempelvis så har vi har fått en ökad förståelse på hur man utvecklar verksamheten och med det så har vi då kunnat prioritera olika projekt på bana och anläggning. Vi har en mycket bättre samverkan med våra tränare som är entreprenörer. En av tränarna var outbildad som nu har genomfört TAU och påbörjat HTU. Vi har fler vuxna medlemmar med i träningsverksamhet.
Och sen har vi en plan då för att utveckla juniorverksamheten och verksamheter för nybörjare, och vi har redan fått fler juniorer i träning, så att jag tycker vi ser väldigt positiva resultat på kort tid. Och en fråga till Peter då. Vad tycker du att andra klubbar kan lära sig av Laholms arbete? Jag tycker att ni gjorde ju jättemycket bra, så det finns säkert en hel del att lära kring det. Men när man gör ett sånt här, vi kan kalla det för strategiarbete eller utvecklingsarbete eller förändringsarbete till och med, så tycker jag det är otroligt viktigt att man tar tillräckligt mycket tid i det arbetet. Det tar tid att prata sig fram till en gemensam bild, och innan man kommer till samsyn så behöver man få grotta lite i de här frågorna. Men jag tycker att ni hanterade det väldigt bra, för ni tillsatte ganska mycket tid för ganska många personer och lät den här processen ha sin gång på något sätt och hade stort tålamod i det. Så det var väldigt bra, för att det ger en mycket tydligare gemensam riktning framåt när man når samsyn i lite frågor. Om jag får säga någonting mer, så tycker jag att när ni väl skulle implementera saker i verksamheten sen, så jobbade ni lite grann på samma sätt, alltså stort tålamod och tog en sak i taget. Det var ganska många saker som inte föll ut kanske som man hade tänkt sig, eller så inser man att nej, men det här kommer ta mycket längre tid. Men då justerade ni lite och sen tog ni nya tag och höll ändå i den här planen. Och det börjar man ju se resultat av nu, så att det tycker jag var bra. Det är lite roligt, för att både jag och Sofia ser fram emot varsin resa till Laholm i sommar. För ni har ju både en deltävling på Folksam Paragolf Tour och en på Moorgolf Mastercard Tour. Så om jag får ställa en lite ledande fråga, är det här en del av er strategi framöver? Ja, det är det. Vi hade ju redan i fjol Moorgolf Mastercard Tour hos oss. Nu har vi, som ni säger, då, både Moorgolf Mastercard Tour och Folksam Paragolf Touren. Och dessutom så kommer vi ha finalen för seniortouren herra 50 i höst. Så att, ja, det är en medveten strategi. Hur tänker ni då mer? Är det för att visa upp banan liksom? Vi vill ju att medlemmarna ska kunna få se när det spelas bra golf, framför allt. Vi har ju dessutom, många klubbar kanske minskar antal tävlingar, men vi har ökat antal tävlingar, gjort lite strategiska beslut att kunna ha mycket tävlingar utan att då förlora tider. Så vi satsar på tävlingar, vill satsa på det idrottsliga på många olika plan. Och som Peter har sagt här, så ju bättre golfare man är, desto större chans att man är kvar i golfen. Ja, stort tack hörni. Bra jobbat. Tack. Från utomhusgolf till inomhusgolf. Världens snabbast växande idrott. Vad menar vi med det här, Sofia? Ja, vi pratar såklart om simulatorgolfen. En gren som ni här på förbundsmötet valde in under förra året. Ja, och du är ansvarig för simulatorgolf på SGF. Och det här har ju verkligen talats om mer och mer, men framförallt talas om att det ska bli ännu mer framöver. Hur har vi märkt av det här? Ja, men i media så har det rapporterats flitigt om det här fenomenet, om man får kalla det det. Det har kunnat se ut så här att klubbar har lagt stora investeringar i inomhusanläggningar. Våra två stora kommersiella aktörer, de har fortsatt att expandera, även om det är då de senaste månaderna som inom alla branscher så är det lite kämpigt här också. Simulatorgolfen har till och med tagit golfen in i Sturegallerian. Och vi ser att det lockar en allt bredare målgrupp. Här är en artikel från ett D60-lag som numera då spelar året runt, men inomhus. Nya produkter har också utvecklats speciellt framtagna för inomhusgolf. Och den digitala golfen tar ju även nu plats utomhus. Idag kan en driving range vara så mycket mer än bara ett sätt att värma upp kroppen inför en golfrunda. Det har arrangerats tävlingar med prispengar. Svenska Golfförbundet har för andra året arrangerat Indoor Golf
Group Winter Challenge under just More Golf Mastercard Tour. Och vi har också arrangerat våra första svenska mästerskap för juniorer, paragolfare, damer och herrar. Trackman har också lanserat en proffstour. Den kallas för Next Golf Tour och den har över 1,5 miljon kronor i prispengar per deltävling och deltagare från hela världen. Och det är faktiskt så att skulle det finnas en världsranking i simulatorgolf, då är det mycket möjligt att vi skulle ha en svensk världsetta. För spelaren som vann Next Golf Tour och även SM i simulatorgolf, han är från Landryds golfklubb och heter Rasmus Rosin. Och det är ju faktiskt rätt häftigt för att Rasmus här då, han fick ju i och med sitt spel på Next Golf Tour en inbjudan till Europatouren utomhus i sommar. Så att det har ju verkligen gett frukt för hans insatser. Men på tal då lite om proffstävlingar inomhus. Kanske har ni läst eller hört om att PGA-touren ska lansera en simulator-golftour där självaste Tiger Woods och Rory McIlroy ska delta. Premiären är satt till 2024, men vi har fått ett litet smakprov, va? Ja, absolut. Vi pratar om Tomorrow Golf League, eller rättare sagt TGL. Och som sagt så ska vi få visa ett litet smakprov, men vi har en liten hake från PGA-touren. Precis. För att få visa den här så ska den här filmen stanna i det här rummet. Så att nu får vi be alla lägga ner sina mobiltelefoner. Och ni som är med oss live, ni får en liten paus där vi strax är tillbaka. Häng med nu. Pampigt, eller? Som ni kanske kan gissa så är det ju då USA som står bakom den här touren. Och simulatorgolfen i USA har ju kommit ganska långt, va, Sofia? Ja, men de har kanske kommit ännu längre. Och där kan vi också se i statistik vad det här betyder för golfen i stort. För då har National Golf Federation släppt statistik från januari där de kan se då att spel på golfbanan det ökade under 2022 med 2%, medan spel utanför golfbanan det ökade med hela 13%. Så där ser man ett bevis på att det här är ett starkt växande fenomen. Så allt från träning, after work, seriespel och proffstävlingar. Hur har Svenska Golfförbundet tagit en strategi i allt det här? Ja, vi tycker att golf i simulatormiljö, som vi säger, vi tycker att det är ett ypperligt komplement till så att säga traditionell golf. Främst ur två perspektiv. Och det första är att vi tycker att det är ett bra sätt att prova på att spela golf, lära sig att svinga en golfklubba, men också för att skapa en året runt idrott, vilket är jättebra ur både ett spelarutvecklings- och ett tränarutvecklingsperspektiv. Och det var ju faktiskt inte så länge sedan man såg lite bevis på det här i SVT i februari. Ja, men det stämmer. Det var kanske inte jättelikt Tomorrow Golf League, men det var ändå riktigt roligt. För vem hade kunnat tro att första veckan i februari kunde bli en av höjdpunkterna på den svenska golfsäsongen? Det tyckte i alla fall vi som var där och jobbade med just SM i simulatorgolf i Skövde Arena. Så det var en del av Riksidrottsförbundets SM-vecka och en stor anledning till att vi vill vara med där, det är ju just möjligheten att få visa upp sin idrott i SVT. Och då såg det ut så här. Svårt att komma så mycket närmare än ja, Rio. Ja, men det är ju 3 decimeter. Få plats med en boll däremellan. Ja, nog är det mot flagg. Ja, en liten drå i den där, så den kan nog inte bli så tuck i den heller. Kolla här nu, spelet kommer. Kommer tillbaka? Ja! Nej, men skojar du? Vi får se. Nej. Är han till... Nej, det är aldrig... Det ja, det var en häftig match som svängde fram och tillbaka. Chansen att lägga den nära. Ja. Ja. Ja.
Då är matchen över. Hon vinner hålet, går till ointagliga 3 upp med 2 kvar. Och nu har vi med henne vid vår intervjuposition, Malin Spångberg. Då säger vi ett jättegrattis till det här historiska guldet som det faktiskt är. Men tusen, tusen tack! Hur var det där ute? Eller där inne? Jag vet inte vad man ska säga. Nej men gud, alltså jag hade... Ja, mina nerver nästan tog över, kändes det som här mot slutet. Nu ska vi kasta oss inomhus en stund. Det handlar om simulatorgolf och paragolfarna är igång idag. Och då hälsar vi tittarna i SVT välkomna också till... Jag håller på med SM i simulatorgolf. I paraklassen där Johan Kammerstad... puttar på det 9:e hålet, är i ledning 1 upp. Ja, kommer åt den bra. Är den lång nog? Är den där? Orkar den in? Orkar den in? Han knyter näven utanför bild. Ja, väldigt häftigt. Men vad jag kan se på den här filmen så hade ni byggt upp 2 simulatorer mitt i Skövde Arena. Ja, eller i alla fall ungefär. Tillsammans med Indoor Golf Group så byggde vi upp 2 simulatorer i foajén av Skövde Arena. Och så hade vi en läktare bakom. Och det visade sig vara en riktigt uppskattad publikidrott. Och en sista fråga på ämnet då. Hur tycker du att en golfklubb ska tänka i det här? Ja, men jag tänker att som i alla frågor så ska man ju som golfklubb luta sig mot den typen av golfklubb som man vill vara. Och det krävs ju en stor investering att jobba med golf i simulatormiljö. Och alla kanske inte behöver eller har möjlighet att investera i en inomhusstudio, simulatoranläggning eller digital ranchupplevelse. Men det kanske går att hitta samarbeten klubbar emellan. Och de kommersiella aktörerna är också jätteöppna för att hitta samarbeten med klubbar. Så att det tror jag är en väg framåt. Tack Sofia. Låt oss gå vidare i programmet. Vad hände mer 2022? Jo, bland annat så tog vi reda på svaret på den här frågan. Vad krävs för att bli bäst i golf? Det vill vi alla veta, eller hur? Men den som kanske bäst kan svara på den här frågan, det är vår kollega. Hon är idrottsrådgivare och var processledare för det som kallas för kravprofilen. Välkommen upp, Lisa Häggqvist. Tackar. Lisa, vet vi nu vad som krävs för att bli bäst i världen på golf? Det skulle ju vara fantastiskt, eller hur? Om vi bara kunde svara på det. Men varken vi eller andra idrotter kan ju tvärsäkert svara på vad som kommer krävas i framtiden för att ta sig till högsta nivå, vinna majors eller få medaljer på OS. Men nu har vi ju varit på högsta tornivå i över 10 år. Vi har fått närhet till spelarna, till deras miljöer. Vi har en långsiktighet i vår organisation och verksamhet, hur vi jobbar framåt. Vi är nära och har koll på vilken statistik som finns och vilken forskning som finns. Så jag tycker vi har en utgångspunkt. En start. Berätta mer om processen då. Hur har ni kommit fram till kravprofilen? Ja, i april 2020 så startade vi en arbetsgrupp på Golfförbundet och började. Vi har ju lämnat in en kravprofil varje år till SOK och RF, men vi ville se över den här. Nu har vi chansen. Vi var i en pandemi. Våra experter och coacher som brukade vara utspridda över hela världen var plötsligt i Sverige. Vi kunde sitta vid samma bord och prata om varför ska vi ha en kravprofil, syfte, mål och mening. Vad har vi för uppdrag som idrottsförbund? Vi ska ha koll på det här. Vilka budskap tycker vi är viktiga och hur ska vi få ut på dem? Och så är det ju så här. Om man tror att det finns en personlighet och en väg för att nå världstoppen, då kommer man vaska många spelare. Det finns ju otroliga mängder av egenskaper när det gäller både fysiska, tekniska och mentala för att ta olika kombinationer för att nå toppen. Och det är ju det som gör det här arbetet så otroligt klurigt. Man blir ödmjuk, man blir också otroligt nyfiken för att lära sig mer.
Ja, det låter ju verkligen jätteklurigt, men finns det ändå något så här konkret, någon minsta gemensam nämnare som ni har kommit fram till att de som är bäst har gemensamt? Absolut, en hel del. Men det som, men även den här ödmjukheten att förstå med människan i centrum och helheten och att man behöver olika saker beroende på var man är i karriären är otroligt viktigt. Men det finns en hel del fakta som vi vet att det här krävs för att ta sig till högsta nivå. Det kan ju vara hur högt du behöver slå bollen, vilken spin du behöver ha, hur snött det är okej att slå. Hur många träningstimmar du behöver lägga ner på varje delkapacitet. Då tänker jag lite så här, jag och Sofia, vi är ju helt okej golfare. Men vad skulle vi kunna ta med oss i kravprofilen? Finns det någonting för oss amatörer? Ja, det gör ju det. Man kan applicera det på alla golfklubbar och alla spelare. Och idrottsrådgivningen. Jag tänkte på vad Brattberg sa. Börja med en nulägesanalys. Var är ni? Men vill man bli bättre i golf så är ju nummer ett, träna mycket. Finns inga genvägar förbi den. Nummer två, skaffa en golftränare, PGA-tränare. Feedback på vad behöver du träna på just nu för att ta nästa steg. Och så nummer tre, sparring. Mer utvecklande och roligare tillsammans. Så ut och träna ihop. Ja, faller redan på punkt ett. Vet du vad vi ska göra? Men nu är i alla fall dokumentet klart och det finns tillgängligt på golf.se. Hur jobbar vi vidare med det här i praktiken? Arbetet har ju bara startat. Det kommer aldrig vara klart. Det händer ju saker hela tiden med tävlingstrappan. Bollen kanske ändrar storlek. Men det är också, det här ska ju vara grunddokumentet som genomsyrar all vår verksamhet. Vilka budskap vi har när vi tar fram material för barn. När vi pratar med ungdom på supercamp. Hur vi jobbar i våra golfgymnasium. Hur vi jobbar i landslagen. När vi är på olika utbildningar. Så det jobbas på att förbättras och ändras och ny forskning kommer. Men vi märker ju otroligt vad det här jobbet har gett internt. Det ökar ju kunskapen hos varandra och vi blir tydligare med vilka budskap som gäller och vilka vi behöver tillsammans skapa. Det är ju inget, det var ju som Patrik Jonsson sa, det här är ju ett lagarbete. Alla våra stjärnor har startat på klubb. Det är där de utvecklas som mest. Och det är där vi behöver hela tiden stötta varandra i Golfsverige. Och var så otroligt stolta över vårt land, tycker jag. Mm. Här har man alla möjligheter. Mm. Sen behöver vi också skapa förutsättningar för de som vill. Mm. Med tillgänglighet på banan, övningsområden, året runt verksamhet. Ja. Tack snälla Lisa. Tack så mycket. Och på tal om bäst så har vi ju en rejäl buckla här på scen. Ja, den kanske ni har funderat lite över idag. Och den var ju inte helt lätt att transportera från Paris. Och inte heller från idrottens hus där den står till vardags. Men ja, vad är det här för buckla? Ja, men det är ju Sveriges VM-buckla där vi då ju tog lag-VM-guld för damer. Och det här laget det bestod av Ingrid Lindblad från Ringenäs golfklubb, Louise Rydqvist från Värnamo golfklubb, Meja Örtengren från Landryds golfklubb och coachen var Fredrik Wetterstrand. Och nu ska ni få höra Meja berätta om den här veckan och en spännande avslutning. Du är tillbaka i Paris. Vad hände förra gången du var i Paris? Ja, vi spelade VM. Jag, Louise och Ingrid. Och vann VM-guld. Det var väldigt, väldigt kul. VM spelas över 72 hål. Det är tre stycken spelare i laget från varje land. Och varje dag så räknas två av skårorna. Jag spelar sista boll av oss svenskar. Jag kommer in och vi har en skår som är helt okej. Men vi trodde kanske inte att det skulle räcka. För det var flera lag ute på banan fortfarande. Och USA kommer in och tappar lite på slutet, vilket gör att det blir väldigt, väldigt spännande. Det var mycket känslor direkt efter. När jag kom in så visste vi att vi hade medalj, vilket gjorde att både Ingrid och Louise kom springande och var jätteglada. Och sen var det ju bara en nervös väntan för att få USA komma in i klubbhuset.
Ja, det är väldigt högt upp på listan. Om inte det bästa som har hänt mig i golfen liksom. En applåd. Stort grattis till VM-laget. En utmaning som vi har inom svensk idrott där golf inte är något undantag, det är en brist på tränare som är kvinnor. Och under 2022 så lanserades därför projektet Tränaroffensiven, där coacher från Swedish Golf Team bjudit in kvinnliga tränare från hela landet för att stärka och utveckla deras tränarskap. Och nu välkomnar vi upp initiativtagarna till det här projektet på scen. Katarina Wangdahl, vår förbundskapten, och Patrik Jonsson, som ni ju känner igen som landslagscoach för damer. Välkomna hit. Tack. Katarina, hur väcktes den här idén? Ja, vi gör ju det här egentligen inspirerade av och hand i hand med Svenska Olympiska Kommittén, SOK, för att de startade ett projekt 2020 som kallades projekt Q på den tiden. Och jag blev inbjuden att sitta i en liten styrgrupp där man har identifierat, precis där ni nämner, att det finns ganska få kvinnliga tränare. Och de tror helt enkelt att Sverige kan ta fler medaljer i OS om vi har fler kvinnliga tränare på hög nivå. Så syftet är att få fler tränare, kvinnliga tränare på hög nivå. Och Patrik, berätta mer. Varför har SGF valt att satsa på just det här? Ja, men när jag och Katarina satt på det mötet med SOK så tänkte jag, det här måste vi göra på damsidan. Bland damtränare. Vi får ju numerär, men kompetensen känns som att det är könsneutralt. Så jag upplever att få kvinnliga tränare får chansen på klubbarna att gå vidare med sina spelare. De ofta stannar med en tjejsatsning eller med en nybörjarkurs. Och när spelarna börjar bli bra så är det manliga herrtränare som slänger lite flashiga swingtips och sen är de sålda. Jag tror att engagemang är viktigt, oavsett vilka som står bakom. Engagemang är ju det som är nummer ett för att följa en spelare till hela vägen. Mm. Så det var det som var anledningen till att vi satte igång. Om ni är ute på ett internationellt landslagsuppdrag, hur ser numerären ut där bland coacher och även liksom, hur är det generellt i Sverige? Hur stort är problemet? Numerären följer ju egentligen numerären på tävlingsspel kan man säga. Tränaren i regel kommer ju från som tävlingsspelare. Och vi ska nämna också här, tycker jag, vi gör ju det här tillsammans med PGA som representerar tränarna där ute. Och den siffran vi fick fram att vi har 10% ungefär av tränarna i Sverige är kvinnliga tränare. Och det låter ju inte så bra, men det är faktiskt ganska bra. Nu får ni förstå mig rätt där, för att det återigen speglar numerären som det ser ut. En av initiativtagarna till den här satsningen på SOK heter Ulrika Sandmark. Hon jobbar med simning. Och i simning har man lika många tävlingsspelare på dam- och herrsidan. Men man har inte alls de numerären som vi har på tränarsidan. Så här är vi ändå, ligger vi ganska bra till, tycker vi. Men på högre nivå är det en desto lägre procent då? Betydligt lägre på högre nivå. Jag tror att Patrik kan väl säga det också. Jag vet när du är ute och på tävling och sådär så är det inte så många kvinnliga tränare. Promille kanske? Ja. Vi vet, vi har ju några Pia Nilsson förstås som finns på högsta nivå. Och så finns det några till dem, men det är få. Och Patrik, hur har det här projektet tagits emot bland deltagarna och vad hoppas ni få för resultat i framtiden? Men väldigt bra, väldigt positivt. Vårt första mötet vi hade i Omberg var ju helt sanslöst. Vi nördade teknik bland alla uppe. Jag kände mig minoriteter som jag var ensam man där. Så de fick köra på och öppet klimat. De körde på ordentligt med massa frågor. Och vad vi vill få ut med är att tjejer som är minoritet i golf och tränarskapet att de vågar. Att våga steppa fram. Våga följa spelare. Det är det som vi vill ha ut. Och vi har ju faktiskt träffat en av deltagarna från tränaroffensiven och så här sa hon om det här. Det kändes som ett jättekul projekt som de gjorde och just för att det bara var för kvinnliga tränare.
skapa ett större nätverk och bolla idéer med andra och se hur de jobbar på landslagsnivå. Man kan alltid lära sig nya grejer. Första träffen var vi på Omberg och då var Katarina, Patrik Jonsson där och några från Trackman var där. Och det jag upplevde var att alla var väldigt nyfikna, ställde sjukt mycket frågor. Det var inget konstigt att man ställde frågor heller. Och alla var väldigt öppna med att dela med sig om vad man själv gör, vad man själv jobbar med. Och bara få nörda ner i teknik med andra människor var väldigt kul. Feedbacken som jag vet att Katarina och Patrik fick från Trackman, att de har aldrig fått så många frågor på en föreläsning tidigare. Så jag har ju lärt känna några nya tränare eller andra tränare som man bara sett på sociala medier eller annat som man inte har träffat innan. Och det känns ju också väldigt kul att lära känna fler inom kåren och utbyta tankar och idéer och att man har ett större kontaktnät som man kan höras med utanför träffarna. Någon som man kan bolla idéer med. Ibland kan du vara ensam på klubb som är alltså självtränare och då är det ju bra att ha någon man kan ringa till. Alexandra, hon pratar ju mycket där om att vara en del av ett nätverk. Hur viktigt tror ni att det är? Jag tror, Patrik, du sa ju här att kunskap är ju könsneutral och det är nog behoven också, tror jag. Alltså vi har lika stora behov, både killar och tjejer, att vara i nätverk. Men om man är få i grunden, då kanske det blir ännu viktigare. Och det vi har sett i de här träffarna, och vi har en träff kvar, ska vara på Allrum, sista träffen. Det är ju att vi har skapat en gemenskap även, vi har en Facebookgrupp och i den gruppen så kommer nördfrågor. Nördfrågor vet ni, det är ju ja, lite olika värden i bollar, spin och lite sådana grejer. Så det har dragit igång lite nätverk som precis det som vi önskar att det skulle göra. Jag tror oavsett kön så är det viktigt med nätverk. Vad händer på Allrum då? På Allrum är det ju Ladies European Tour, Europatourtävling för damer, och då kommer vi samla dem för att vara med på en inspelsdag och en tävlingsdag. Så torsdag, fredag på Allrum, så kan ni komma och ställa massa svåra frågor till dem. De finns med hela gänget. Tack snälla för att ni kunde komma hit. Vilket år det har varit och vilka framgångar. Men gemensamt för många av dem vi har sett på scen idag och på våra videos är ju att alla deras karriärer har börjat på svenska juniortouren. Och under 2022 så startade ett arbete för att se över juniortourens system och nivåer. Detta för att skapa en mer anpassad modell baserat på dagens underlag. Så 2023, eller egentligen nu i helgen, så har den nya juniortouren sjösatts. Så att glöm Teen Tour, utan här har vi istället kort och gott svenska juniortouren. Och vi välkomnar Daniel Rosendahl, ansvarig för juniortävlingar, upp på scen. Tack så mycket. Daniel, berätta för oss, varför ett nytt toursystem? Ja, det kan man ju fundera lite grann på, men när vi har tittat och kollat på det här så har vi sett att det skiljer otroligt stort mellan spelskickligheten på högsta nivån, då var det inte Teen Tour Elite. Och det kan skilja så mycket som 50-60 slag mellan den spelaren som ligger i topp och den spelaren som ligger i botten. Det här gör det ju lite klurigt till exempel att sätta utmanande banor och sådana saker, för att då blir differensen ännu större. Och sen så är det ju så att vi behöver fler tävlingar på världsamatörrankingen. Hur har arbetet gått till att ta fram den nya svenska juniortouren? Ja, det har varit ganska långt arbete. Vi började faktiskt till och med innan 2022. Så vi har varit en grupp på 7 personer och som har ungefär jobbat i ett par år med den här förändringen. Och vi har varit representanter egentligen från klubb, från distrikt, från PGA och GAF. Så att vi har jobbat fram det här förslaget då till det som kommer till i år. Och vad skulle du säga är de största förändringarna? Ja, de största förändringarna är att vi går egentligen från det gamla systemet 3 nivåer till 4 nivåer. Så att det kommer bli lättare för spelarna att hitta sin nivå på tävlingen.
Och så är det faktiskt så att vi kommer få ytterligare då 28 tävlingar som ingår i världsamatörrankingen. Och varför är den här världsamatörrankingen så viktig? Ja, den är ju jätteviktig för våra speciellt landslagsspelare och sådana som vill ut i Europa. Det är ett uttagningsverktyg för att kunna komma med i tävlingar. Och har inte vi de typen av tävlingar i Sverige så blir det svårt att kunna komma ut i Europa och konkurrera. Härligt, Daniel. Golfsäsongen har ju redan dragit igång med Grand Opening. Men om du får välja en grej som du ser fram emot i sommar, vad blir det då? Jag ser fram emot jättemycket såklart och otroligt mycket till den här nya touren vi har satt i bruk nu. Men får jag välja en liten liksom guldtopp som jag tycker är otroligt roligt varje år, det är ju våran stora internationella tjejflicktävling Annika Invitational som i år går på Halmstad Golfklubb. Så att den är alltid roligt att se de här coming stars. Mm. Ja, tack Daniel och bra jobbat. Frida, vad ser du fram emot 2023? Var ska jag börja någonstans? Helsingborg Open ser jag fram emot. En deltävling på Ladies European Tour som kommer till Sverige 2-4 juni. Och det här arrangeras på Allerum Golfklubb. Och just nu så finns det hela 14 spelare som är på anmälningslistan och kommer till tävlingen. Vi kommer lägga till ett antal wildcards i tävlingen så det kommer bli en riktigt bra chans att se våra svenska damer på plats. Och veckan efter det, då ser vi också fram emot Scandinavian Mixed som i år spelas på Ullna Golfklubb den 8-11 juni. Sen har vi ju även i år två tävlingar på Challenge Tour och de här spelas i slutet av augusti. Den första på Askersunds golfklubb och då är det Dormy Open. Och sen har vi Indoor Golf Group Challenge som spelas på Landeryd. I sommar kan vi också se fram emot ett Europamästerskap på svensk mark. Det är individuella EM för damer som avgörs på Tegelberga golfklubb. Men det är ju inte bara tävlingar som vi ser fram emot såklart. Vi har ju faktiskt även en stor nyhet i regelboken, närmare regel 25. Och det här är ju alltså en hel regel för att hjälpa spelare med funktionsnedsättningar att kunna tävla och spela mot varandra, med varandra och med personer som inte har någon funktionsnedsättning. Vi ser också fram emot årets inval i Sveriges Golf Hall of Fame där det här gänget ska få sällskap av ytterligare tre personer. Men vilka det är, det får ni veta först om några veckor. Sen är det ju äntligen dags för Ryder Cup igen. Det ser vi verkligen fram emot och håller tummarna för att vi får någon svensk deltagare i laget. Och vi ser också fram emot Solheim Cup. Där ser det just nu ut att bli många svenska spelare. I dagsläget hela 4 stycken som har kvalificerat sig. Och det är då Maja Stark, Linn Grant, Madeleine Sagström och Anna Nordqvist. Vi hoppas att det håller i sig. Ja, hörni ni, det lär nog bli ett händelserikt år även 2023. En timme går som sagt fort när man har roligt och har många händelser att berätta om. Ja, och vi hoppas ju såklart att vi får stå här igenom ett år och berätta om allt som hände under 2023. Men tills dess så önskar vi er alla ett stort lycka till med er golfsäsong och att ni får en fortsatt bra helg här. Tack så mycket!